Nyligen sattes en unik cykelbro på plats över en å i nordöstra Malmö. Byggindustrin besökte dagarna före det att bron sattes på plats teamet bakom företaget Kompositbroar som konstruerat och byggt den innovativa bron. Vi bygger en kompositbro, den första i Sverige. Vi har valt att använda oss av kolfiber som är ett extremt lätt och styvt material vilket borde vara extremt lämpligt i en bro. Malmöbron är den första i sitt slag i Sverige, även om det planeras kompositbroar både i Göteborg och Östergötland. I andra länder i Europa har det byggts kompositbroar i bland annat Holland och Danmark. Kompositmaterial består av någon slags fiber samt ett epoximaterial som håller samman fibern. Den knappt 18 meter långa och 3,5 meter breda bron i Malmö väger 20 ton och har en kärna av lättbetong. Men betongen är bara till för att inte bron ska bli klonkig. Utan lättbetongen väger den inte mer än 3 ton. Lättheten är något som talar för kompositbroar. Alltså man kan ju teoretiskt sett bygga då väldigt enkla landfäste. Man ligger ju inte redigt i tiden med normer och grejer. Normen för kompositbroar siktar man på att vara färdig 2020. Så vi hoppas vi får vara med och skriva den nu när vi bygger den första bron i kolfiber. Den nyligen färdigställda bron är väldigt traditionellt utformad. Men enligt arkitekten Esbjörn Jonsson ger kompositbroar enormt stora möjligheter när det gäller utformningen. Alltså en väldigt spännande aspekt är ju det här att man kan göra unika objekt utan bekymmer. Vi har alltså möjligheten att i princip göra vilken form vi vill med den tekniken som vi har använt här. Just i det här projektet så har vi inte liksom gjort så mycket utav det, utan här är det mer att testa och prova själv metoden som sådan. Va? Men vi ser ju framför oss oändliga möjligheter egentligen. Vi kan tänka oss vilken form som helst. Kolfiber är dyrt, men det hoppas teamet bakom kompositbroar kommer att ändra sig i framtiden. Forskning pågår bland annat att framställa materialet av träråvara. Bron i Malmö har framställt delvis hantverksmässigt, men tanken är att klura sig fram till billigare, mer industriella metoder. Teamet listar flera fördelar med kompositmaterial i broar. Hållbarhet, enklare transporter och framförallt att kompositen är ett väldigt motståndskraftigt material. Att vi bygger med ett material som skapar en helt annan form av underhållsfrihet jämfört med befintliga material. Vi behöver inte skyddslackera en sån här konstruktion för att vi riskerar att den rostar eller någonting sådant. Utan ja, man får ha någon typ av lack på den, men det är kanske mer av kosmetiska skäl. Men strukturen kommer att vara opåverkad under flera decennier utan att behöva göra någonting med det. Nu ligger i alla fall Sveriges första kompositbro på plats, och på kompositbroar hoppas man att man har skrivit första kapitlet i ett nytt avsnitt i den svenska industrihistorien.